bra snurr på Jottosson fram till Andreas Eriksson som kommer ett jättebra läge och får dit den. Otroligt bra spel. Det ser vi Andreas, alltså nu ser vi när kungar går upp och tappar sin boll här. Att det är bolt, det är det de vill. De ger kungar bollen, tappar bollen. Men jag skulle vilja det blev Alvars hår i luften där. Arvid Larsson tror jag som försökte. Oj. Ja. Är det just då som står där? Jag kan tänka. Ja men jag förstår det. Han är makalös. Nej, det var Andreas Eriksson va. Jaha, jag trodde det var Gustav Andersson jag såg. Kommer bollen fram till Ottosson som spelar bak den till Gustav Jansson som lägger dit den. Jajamän. Slarva kungar och en boll som Ottosson fångar upp och lägger blint så att säga bakåt. Ja, och Gustav som uppfattar det där och det har kanske en få en utvisning med sig. Ja, ja men det tycker jag. Ollopainen som lägger ut den. Hårt tagen. Oj, vad snyggt. Ja, vilket fantastiskt fint bandymål. Ja, jättebra. Kristoffer Trysberg. Ja, jättesnyggt. Det är bra fart på kungar. Jättebra fart. Frågan är, blir det utvisning nu? Om man avvaktar den. Det kan avvaktar en utvisning. När han spelar, bra fart. När han kombinerar så ser det riktigt bra ut. Ja, kommer de igen på kanten här. Ollopainen i skottläge. Och den är... Oj, vad snyggt. Nu är jättefint spelat av kungar. Ytterligare en passning. Sidled in och skjut. Fantastiskt bra gjort. Och säga att det är ganska blött. Han lägger ut säkert lite snyggt där. Så det är jättebra. Ja, till Hovlund som avslutar och gör det bra! Fantastiskt bra. Ja, du ser ju det, vad enkelt det är. Samma som kungas 3-2 mål. Ted kommer bra fart. Mm. Lägger ut en enkelt pang bort då. Jättefint. Ja, bra banden. Skott naturligtvis av Hovlund här. Men... Och ser han lite krädd också, Hovlund. Det gör han ju väldigt bra. Det är Victor, jag tror det är Victor Ulling som kommer där va? Gör han lägger ju jättebra. Ising. Oj, fantastiskt fint gjort. Fantastiskt. Jag tror det var Victor Ulin som åkte upp med bollen där. Han är varit det. En jättefin aktion. Väldigt fint bandymål igen. De gör fina mål, kungar. Det måste vi ge dem. Nu ska vi se. Det Victor, jag tror det är Victor Ulin som kommer där va? Ja, han är jättebra. Ising. Oj, fantastiskt fint gjort. Fantastiskt. Jag tror det var Victor Ulin som åkte upp med bollen där. Han är varit det. En jättefin aktion. Väldigt fint bandymål igen. De gör fina mål, kungar. Det måste vi ge dem. Nu ska vi se. Det här är väl ändå tillbaka. Tyvärr ser det lite grann från det. Det är Wennerström som gör det där bra. Otroligt bra. Oj, vad snyggt han gör det. Gustav Wennerström mål. Jajamän. Som trycker dit den där. Ja. Fantastiskt bra gjort av Jonas Wennerström. Ja. Det är ett felpass på mittplan av kungar som gör det här, tyvärr. Och en individuell prestation där utav av Wennerström. Går förbi honom. Oj. Och där kom målet. Ja, fint träff. Jättefint mitt i va? Att då han la sig axeln på målvakten och vi ser reprisen här. Det var en bra träff han får. Fint inspel.